Ja, fortsätt skriva om det. Kom igen nu, Dan. Det värsta är att jag älskar ju det. 98% av tiden så är det bästa regissörer jag har haft. Och de andra 2% var, de är inte roliga därför det är ju när man är... Nej! Det är ett rån! Vi vill råna den! Vad är det? Vad kan det vara någonstans? Ja, vad handlar serien om? Vad tycker ni? Det handlar ju om väldigt mycket saker samtidigt. Dels är det ju en ganska skruvad, liksom dråplig komedi om det här extremt misslyckade bankrånet och det här extremt stökiga gisslandramat. Men å andra sidan så är det ju... pizzor och det... Ja, men och det kastas lime. Kastas lime, det är fyrverkeri. Man kan inte begripa vad som händer där uppe. Nej. Det är kanske det konstigaste gisslandramat som någonsin har skett. Jag tycker det är ganska fantastiskt just att man får se att de här människorna som ligger ner på golvet, som man aldrig veta någon historia. Andra grejer så är det så att man får ju bara se det är rånare och det är poliser och de skjuter varandra. Och så handlar det om dem. Och de som ligger ner där, det är ju aldrig någon som bryr sig om dem som ligger där. Men här gör vi det. I den här serien så har ju de en fantastisk roll i det hela. Så mycket kan man säga. Ja, verkligen. Jag tycker det handlar jättemycket om medmänsklighet. Alltså att möta en främling, man har fördomar och allting, men att de jobbar ju sig förbi det här. Och blir ju vänner liksom. Och jag tycker det är väldigt fint det här med att göra någonting för någon annan, osjälviska handlingar för andra människor. Det handlar lite om att vara människa och våga öppna upp sig för folk också. Att våga släppa in människor i sitt liv. Vare sig man har små bekymmer eller ganska stora så hjälper det oftast att bara prata om saker tycker jag. Att bara lätta hjärtat och få liksom lite, få berätta om det och få någon annans ögon på det. Jag kommer aldrig att förlåta mig. Jo. Vad heter du? Jag heter Julia. Anna-Lena. Jag fick ju ett samtal faktiskt från en kille som sa, men vill du läsa boken innan vi släpper den? För att eventuellt då, om ni är intresserade av att göra film. Och då sa jag ja för helskott. Alltså, jag fick någon slags råmanus på den då som jag plöjde igenom. Och sen så gick vi och uppvaktade herr Backman som sa ja sen. Det var väldigt kul. Just det. Men blev det liksom go efter att ni hade gjort ett manus av det? Nej, vi hade inget manus. Vi Nej. hade bara så här, jag regisserar, vi tar boken, vi gör det på Netflix. Och då var det go. Så. Men jag är så glad jag fick ju provfilma mot dig då. Ja, så att du var ju liksom min motspelare och jag tror inte det var tanken från början egentligen. Jag kommer ihåg hur lättad jag blev. För vi känner man lite grann och har ju spelat med varandra tidigare. Just att du har en sån lugnande effekt på mig i alla fall. Ni får tala för er. Ja. Jag känner mig väldigt... Inte på dagen kanske. Nej, tvärtom. Jag tror hade du inte varit med i provfilmen då tror jag inte att det hade gått alls. Jag hatar ju provfilmer. Jag blir så nervös att jag tycker att det är liksom nej. Alltså jag är så dålig. Jag kan bli så här. Och sen så kom jag in där i rummet. Men jag känner mig hemskt välkomnad av dig. Och, bara så, och vad kul att du är här. Vad roligt att du vill göra. Ja, så, nej, för fan. Och så sa du lite grann. Ja, men gör så om du vill. Och prova det. Och då kände jag... Så jag tycker att det är lika jobbigt varenda gång. Men det här kände jag definitivt också att jag ville göra så väldigt starkt. Va? Och då blir man ju lite extra nervös. Du gjorde bara en tagning av provfilmningen. Ja, du sa att jag är nöjd, så det räcker så. Han sa nöjd och då vet man inte. Antingen så vet man att nej, det här är sämsta jag gjort. Och så går man ut där. Jo, men det är så. Och så vet man inte. Antingen, jag slutar med teater. Men sa han inte om det var bra eller dåligt då? Nej. Jo, det gjorde jag väl. Du sa faktiskt du sa bara, jag är nöjd. Jag är nöjd. Jag är nöjd. Du sa inte så här, det var jättebra eller... Utan du sa väl så här, det var ju helt nöjd. Ja. Men du såg nöjd ut. Ja. Så jag menar. Och då kunde ju inte jag veta om din nöjdhet bestod i att jag hatar den här killen. Och jag är nöjd att du går. Nej, men jag kände mig väldigt nöjd för att du var så bra. Och prickade den direkt. Alltså den scenen satt som en smäck på en gång. Den bomb, det ser ut som en bomb. Men varför skulle det vara det, säger jag? Det ser ut som en bomb. Titta på dig själv för fan. Vi får ringa till bombgruppen.
Skit i det där nu. Jag försöker egentligen alltid utgå från själva dramat och få scenerna trovärdiga och kännas på riktigt. Och sen efter det så kan man lägga på och se var i det kan vi även addera lite humor. Och hur kan vi göra det på ett bra sätt? Sen är det klart att vissa scener känner man ju direkt, det här kommer bli roligt av situationen i sig bara. Men jag tycker att dramat måste alltid komma i första rummet och att man känner att det man ser, att man tror på det och är med i historien. Det är svårt att börja i humorn och sen hitta dramatiken. Nej. För då blir det rörigt, tror jag. Jag blev lite förvånad över hur mycket humor som faktiskt tilläts att komma fram. Min roll är ju ganska... Det är väl kanske den minst... Alltså han är väldigt noggrann, liksom. Nedtonad person, vill göra allt enligt boken, liksom. Så att jag hade liksom tolkat hela serien som att det var väldigt mycket mindre humor än vad det egentligen blev sen. Så att när jag kom ut och liksom så att Dan började skoja och grejer, då blev jag lite så här, vad fan, okej. Jaha, ska vi vara roliga? Sara är ju inte en humorist, alltså det känns inte som att hon har skrattat på 10 år liksom. Sara, så att jag gick inte runt och kände mig så rolig. Varken på inspelning eller hemma. Man var ju liksom lite Sara även hemma också. Det kändes som att det där gick... En ångestklump. En ångestklump. Nej, men alltså, det andades här, man blev stel i nacken, man blev liksom stel hela kroppen och så här. Jag kände, liksom... Alltså när jag läste, Sara kommer vara den absolut svåraste rollen att göra. Det tänkte jag när jag läste manuset. Alltså alla de här, den här paniken, det här liksom ständiga liksom spända läget måste varit svårt. Ja, det var svårt. Det var det. Vad känner du, Dan? Vad var din utmaning förutom mig då? Nej, du får inte säga så. Regi, jobbregi på. Dan, fortsätt skriva om det. Kom igen nu, Dan. Spring, Det värsta är att jag älskar ju det. 98% av tiden så är det bästa regissörer jag har haft. Och de andra 2% de är inte roliga därför det är ju när man är... Därför det är de 2% som jag inte förstår. Det är de 2% som jag inte begriper då. Så undrar jag så här, varför är han arg på mig? Varför är han arg på mig? Jag förstod ju inte liksom. Varför kan han vara arg på mig? Jag förstår inte det. Tyckte du jag var arg på dig? Ja, då var du arg på mig några gånger. Men då var det bland annat, som jag sa där, och när jag hade fått tagit... Det var när du tjafsade emot. Det var ju en sån här liten del av, liksom, av det som jag tycker var i alla fall det roligaste jag har haft framför kameran någon gång. Vad var din stora utmaning då i serien? Det är när jag skulle springa. Springa just på spy. Men det var ju det jag fick inte ens säga vad som egentligen var min utmaning. Det var ju det att springa också. Jag har protes. Ja, just det. Du har protes och jag har knäprotes. Och jag får inte... sämsta polisen. Vänta, jag får inte springa. Det är det som är så kul. Jag får inte springa. Jag får gå lite fortare så här. Men protesen håller inte för att springa, för att hoppa upp och ner. Det håller inte de där jävla knäprotesen. Men det kunde du sagt innan du fick rollen. Det sa jag också innan jag fick rollen. Nej, det sa du inte. Jag borde ju kunna springa i och med att jag har inga proteser överhuvudtaget och är 30 år gammal. Men det kunde jag inte ändå. Nej, men alltså när jag skulle springa efter rånen där mot dörren, alltså då bara small det ju till i framsida lår. Det kändes som att något gick av. Alltså jag bara ramlade framåt. Och sen när jag skulle springa över bron, då fick jag sprang ju så här, tyckte du. Så att du fick ju instruera mig. Ja, men du sprang, jag hade väldigt konstig löpstil. Ja, tydligen. Det kanske inte är för att jag någonsin har sett. Ja, men titta hur jag sitter nu. Jag har ju gamnacke. Alltså det här är min naturliga hållning. Ja. Och jag har aldrig testat att springa, så att du fick lära mig. Kul att jag kan visa något nytt för dig. Ja, men jätteroligt. Ja. Jag blev inte så inspirerad till att fortsätta springa tyvärr. För jag blev kvar där på bron sen. Jag fick ju springa många gånger. Och så sista gången, alltså då var jag slut. Alltså då gick det i botten. Alltså då var jag helt förstörd. Så jag fick någon reaktion. Alltså jag var tvungen att ligga ner och nästan somnade på bron. Alltså det blev skitkonstigt. Folk började rigga ner och åka därifrån. Jag var alltså sist på bron. Jag låg kvar. Jag låg kvar. Det gick en kille bar din stol därifrån. Typ. Bara så är det lugnt? Eller jag bara, gå. Fick jag ligga kvar ett tag. Felix, du då? Vad var största utmaningen för dig? Ja, men... Jobba med oss. Dan. Ja, nej, men uppenbarligen. Dan men utmaningen var väl som alltid att försöka hålla den här väldigt komplexa historien i huvudet samtidigt och förstå, i och med att man spelar in allt huller om buller och är i konstig ordning och börjar med sista scenen och sen så att försöka hålla alla trådar i huvudet samtidigt.
och förstå vad varje liten scen skulle bygga för någonting i helheten. Det tycker jag var lite extra knöligt den här gången. Hur såg han ut? Vet du, jag minns inte. Jag minns ingenting. Lång eller kort? Eller? Jag minns inte ens att jag var där. Jag minns en scen som vi gjorde som det var mycket diskussion kring. Det var scenen när vi sitter utanför i polisbilen och väntar under Island-dramat. Och jag tittar på klockan och säger att Jill borde varit här nu. Och att liksom att Jim liksom släpper hela sin förnekelse och bara bryter ihop där lite grann. För den var så... Nej, men vi visste inte riktigt vad den var till förrän vi gjorde den. Och då tyckte jag att det blev en av dina bästa scener. För den var magisk. Det var den verkligen. Alltså, det var något så fint med att så här, när man bara spelade ut den och upplevde den på något sätt så förstod man vad den betydde. Och det blev ju väldigt fint. Fin prestation och det är väldigt känslosamt och Ja, av båda er två egentligen, far- och son-relationen där. Ja, jag håller med, det var faktiskt en... Och den var väldigt viktig i slutändan. För jag verkligen. fattar verkligen nu i efterhand vad den gav. Jag är så svår där. Jag kan inte fatta att hon skulle ljuga och... Min favoritscen, det var det här lilla badrummet när jag och kaninen Ja. har med sitt jättehuvud och så jättedräkt på den här lilla ytan. Jag älskar ju så här konstiga situationer när man är i ett litet rum med en kanin och de här energierna och vem är du? Vad gör jag här? Och kommer du in här? När det är liksom så koncentrerad energi och stämning, det älskar jag. Du, den här dräkten, varför ser det ut så där? Varför har du poliskläder på dig? För att jag är polis. Jag är kanin. Tack så jättemycket för att du tittade på vår diskussion om folk med ångest. Och glöm inte att titta på serien Folk med ångest. Den är ute på Netflix nu.